Ring plong. Jag slog 2 och den här slår 4. Undrar vad det här är. Så där kommer han med gröna påsen. Är det meningen kanske det? Att det ska bli svårt? Ja, för att det ska bli svårt. Ge fan i telefon. Jävla idiot. Teflon, vad säger ni här? Mina herrar. Teflon. Har du tagit bild på oss allihopa nu? Nej. Jo, nu har jag tagit på allihop. Nu tar jag på mig själv. Du har ju inte dold kamera. Jag har en fin bild på den här. Den var faktiskt lite fin. Ja, den var jag nöjd med. Ja, hon kunde ta en bild. Hon tog 2. En blev jättebra. Ja. Ja, så har du varit på apoteket Blå Näsan? Nej, det har du inte. Men det har ingen varit. Han var där 2 gånger igår. Karlsson! Nej, jag snodde ingenting i dig. Det är du heller. Den här är... Han stod Det är den mest... i förrgår stod han en halvtimme och åt karamellhyllan, den där jävla tokfan. Så sa hon så här, nu får du besluta. Så står du där och äter liksom? Ja, i konsten vet jag. Hon trodde jag skulle käka jordgubb som tittade, men det var inte hela regeln där i körsbären då. Tittade han på mig så sa han, vad gott så här. Så kommer det en kille fram och tittar på mig. Fantastiskt goda körsbär. Ja, Hammarskit. Ja, hörru Karlsson, nu slutar matchen. Ja, då blev han syra. 1-1 och 2-2 har de svarat. Första jag sett med Neymar. Först sköt han på hel volley i mål. Och sen dribblade han Men bort är du torskar då? På Mexiko. Ica. Ja, jaså då. Han var Och i jag kaffe. slarvade bort den där som jag skrev. Det är säkert. Det var 1, 11, 11, 11, Ja, det var så många. 4, 11. Kunde slarva bort. 4-4 Det kommer älva. jag ihåg att det började med. Ja, kommer jag inte ihåg. En skogsälva då. Sätt dig ner en stund. Vadå, eller vad är det? Är det taxinumret eller? Jag kolla hem om jag Ja, vad är lagt det ur för den nummer? kanske. Ja. 21.00. Men fan vad fet du är. Jag har ätit Men den där jordgubbar. taxibolaget som köper för 99 kronor hela... Ja, das war das.